då har det varit två världscuptävlingar i Hammarbybacken. Hur blir det framöver? Vi vet att Hammarby kommer att stå på kalendariet för FIS även nästa år i januari. Och två dagar efter vårt avslutande VM 2019. Så att det är minst två gånger till som vi kommer få ha världscuptävlingen i huvudstaden. Blir det en naturlig slutpunkt för den här världscuptävlingen också, tror du? Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror att om vi tittar på framtiden så kommer det vara fler cityparalleller. Jag tror att det här formatet attraherar publik och jag tror också att många av åkarna tycker att det är väldigt, väldigt kul. Så att det finns nog alla förutsättningar på att Skidförbundet kommer vilja fortsätta vara här. Kommer det vara möjligt för barn och ungdomar att åka något på den här snön efter tävlingen är avgjord? Jajamensan, då kommer backen öppnas upp både för allmänheten och för klubbar aktiva som tränar här. Och är det möjligt att åka på den med den här prepareringen som är för världscupåkarna, eller hur ser det ut då? Det är såklart att det är ju väldigt hårt, men barn och ungdomar idag, de är så otroligt duktiga att åka och de har också oftast ordninggjorda skidor och slipade skidor, så de kommer klara det utmärkt.